Det är en ny video på gång och på titeln så ser ni att det är en likadan typ ungefär som jag laddade upp för några månader sedan eller någon månad sedan, jag vet inte hur länge exakt. Det här var någon vecka efter eller någon dag efter första gången och sleeping streams är faktiskt roligt, det är kul. Men det är jobbigt också, så ni kommer få se nu vad som hände under streamen och sen lite andra Twitch-clips. Det är ingen jättelång video idag, jag har inte jättemånga clips och varför det inte har kommit videos på typ 3 veckor. Det är för att jag inte helt enkelt filmat någonting. Jag har inte känt för att filmat och jag har bara inte pallat. Jag har även köpt ny kamera, jag vet inte om ni ser någon skillnad, men gör ni det så kommentera vad ni tycker. Och det kommer även komma upp mera content på min Instagram. Så följer ni mig inte på Instagram, gör ni det, det står här precis vid mig. Annars heter jag Abbe där. Glöm inte bort att köpa Abbe merch om ni vill supporta mig lite extra. Och då hoppar vi helt enkelt direkt in i dagens video. Kauden! Hallå, hallå. Är det bra eller? Vi väcker Abbe, men... Har han inte på sig? Jo, han har på sig. Har han på sig det? Sa du? Ska vi skrika lite eller? Nej. Det blir fuckat på streamen, men det är inget som att säga något. Hej Albin. Dags att sova nu. Jag tänkte ha lite ASMR med medan Albin sover. Klockan är just nu 04:44, så 4:45 på morgonen. Jag har ju tänkt att skrika, men jag vet inte om jag vill. Jag vet inte om Abbes headset är inkopplat eller inte, vilket jag tror är det. Ja, han hörde när det var Erik. Gjorde han? Vaknade han? Ja. Sa han någonting? Nej. Nej, okej. Okay. Det var jätteroligt. Det var på min kind. Nej, det var inte svårt. Sätt på när du hade precis, så bara säger något. Skrik någonting. Har du en earwip upp sin axel? Ja, men min earwip, jag rör bara upp mitt ljudkort, så bara låter det. Du. Alltså legit, jag vaknade av de första 2 sakerna, men fan jag skett ner mig på den här, alltså helvete alltså. Vet ni fucking rätt jag blev eller jag dog alltså. Jag donade 2 subs för jag skulle vara. Jag vet, jag vaknade av det och jag kunde inte somna om, men jag kunde inte bry mig. Jag orkade inte bry mig. Du väntade på att någon skulle donna mer. Oh my god, jag skett ner mig, alltså legit, det var läskigaste jag var med. Holy fuck. Det går inte att klippa, Twitty bang, det går inte att klippa. Alltså jag kommer inte kunna somna om alltså. Ja, men jag måste floppat som hela firra alltså. Eller det har jag hållit på folk hela tiden också. Det går ju inte. Jag vet. Ja, alltså. Men jag så gjorde 2 gånger i rad också. Ja, men alltså. Det där var fan värst jag med om. Ärligt talat. Jag blev skiträdd när han donade. Ja. Jag tror fan jag blev det. Jag ligger och försöker sova. Du, alltså jag låg, jag hade puls efter dina subs alltså. Det bästa är att din mic kuttar ut när du snackar. Okej. Wow. Vad fan, vart stack Acer någonstans? Där, jag klickade det senaste. Legit alltså. Ja, jag kom in där och bara stängde av. Jag har sovit, men jag vet inte fan om det är så bra alltså. Kolla på de andra länkarna sen också. Jag kommer inte somna om nu, men jag ligger och vilar fan. Oh my god, vad blöt jag var med öronen. Skojar du med mig? Han har sånt friläge på dig, det är helt sjukt, kolla. Han kan bara kliva rätt in och du har noll koll. Om jag fattar fortfarande inte, hur fan skulle jag veta vad han är? Nej, jag vet inte. Jag visste inte heller det, men jag bara fuck this shit, I'm out. Jag springer här istället.
Ja, du hade fan, eller vi hade dödat honom båda två va? Nej, det hade vi inte gjort. Han hade tagit mig istället. Ja, vi båda hade dött alltså. Ja, jag vet. Båda hade ju tokdött. Så jag fattar inte vad skulle jag kunna gjort annorlunda. Jag försökte gå på väggen och så kommer han bomb. Ska jag skaffa en egen box först kanske? Men vad fan ska jag, alltså helt ärligt. Då kan du lika gärna glimma. Du är den första! Men lyssna, då kan du lika gärna glimma om du med Abbe också när han gick ut. Du kan lika gärna glimma på Abbe där också. Alltså ni... Nej, kolla här, gå ut och hila, ser du inte? Du glimmar inte. Oliver, jag kommer hitta en två andra till imorgon. Ha det bra, hej. Nej, vad? Vad? Ring grabbar bakom trädet. Jag fick folk här. Wow! Ej, vad fan? Kan ni klippa det där? Vad fan hände? Eat shit dog. You dog shit. You want to eat the shit dogger? Dogger man? Doggy boy? Nej! Nej! Oh. Nej! Jag trickshotade i alla fall! Jag trickshotade i alla fall! Jag hoppade på bouncepaddan och bara pop! Klippa! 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 Ni vet vad ni ska göra. Ni vet att ni klipper va? Ni klipper. Alltså jag är så jävla bra med sniper. Helvete vad bra jag är. Kan vi klippa det där eller? Jag ska bara tuta med mig. Korgi! Då har vi med oss streamen upp. 20 vit! Vad gör du? Stå inte still! Du inte stå far iväg! Knock. Jävlar, jag kommer så att jag kör armén. Vad är de stilla för? Jag tror inte de är så bra. Knocka en. Peppad. 20. Ja, alltså det var ju svårt. Det var allt för idag. Jag hoppas ni tyckte om det här även fast det var kort. Och ja, jag vill tacka för den 24-timmarsstreamen som jag hade med alla donationer och allt. Det var en kul stream och jag hoppas att vi ses på min Twitch. Jag är inte live jätteofta längre. Men twitch.tv/abbe om ni vill in och följa mig där. För övrigt, glöm inte bort köpa merchen om ni vill supporta mig. Och följ mig på alla sociala medier så ses vi och hörs. Och jag försöker jag ska fan börja pusha 100k på YouTube. Så att, har ni inte prenumererat, gör jag jättegärna det. Det kommer även komma en liten spännande video angående det som är här i bakgrunden. Det är en massa skolådor här, ni som vet. Ni vet att jag är sneakerhead, men många av de här lådorna kommer försvinna tyvärr. Jag har bara hållit dem ett tag och nu känner jag att det kanske är dags att göra mig av med dem. Ja, det är det. Det kommer komma en video på det förmodligen. Så vi ses och hörs i nästa video. Ha det så bra så länge. Peace out.